Marsch, hoppa, hopp, rep. Först lär vi hunden att hoppa. Antingen så använder man en godisbit i handen som ett mål, eller också har man en hund som kan nostaget på handen. Vi lägger till kommandot. Och så lär vi hunden att hoppa på våra kroppsrörelser. Det är lite otajmat i början. Nu är det dags att börja vänja hunden vid hopprepet. Först på marken. Hämta mera godis. Nu är det dags att börja svinga repet. Försiktigt i början. Sen med lite mera fart. Det är viktigt att inte hunden blir rädd för ett swishande hopprep. Låter vi hunden hoppa själv ett par gånger. Se till att tajma när hunden ändå hoppar. Och så hoppar vi själva samtidigt. Nu är det dags att börja lära hunden flera hopp för en belöning. Ibland blir det verkligen lite konstigt. Men till slut så får vi till det.